Hold on fire, Mike! Tjena, tjena! Välkomna till Fire Mike testar. Jag tänkte på såna här. Det är krispiga kakor från Kina. Inköpta på pongmarket.se. Och de här var faktiskt bara kostat 9 spänn. Så det ska bli kul att se hur de smakar. Jag är rädd för att vi får nog klippa upp denna så inte jag pajar någonting. Ja. Så. Då ska vi se. Skräporna. Drar vi ut den här. Trodde jag. Där kom den. Så ser de ut. Ligger de fint och grann till denna. Ska se, jag tar upp en sån där kex. Det då ska vara sesamfrön. Ja, det är det på också. Luktar inget speciellt. Mm. Det var spröda. Påminner om klinetter. Gör de. Men de kan se det, men det är många små lager. Nu bakom en mördig eller något. En smördig eller vad fan det heter. Men de är torra och goda. En kopp kaffe till ena. Mm. Här är bara mumma. Riktigt gubbla. Men det skulle behöva bli dricka bra. Så underbart goda. Nej, de kan rekommendera. Så, nu har jag lyckats få ner. Man pratar igen. Jo, men de här var jättegoda. Inga problem. 10 av 10 är lätt. Ha det riktigt bra. Bra. Och glöm inte att följa mig. Ha det gott. Tjingeling.